get excited thinking that you could possibly be in a final. So they have such fans. Kamp for Sveriges målvakt Edvik Lindahl har hatt lite å gjøre I de fire første kampene av fotball-EM for målvaktens kamp De siste treningene til Sverige de har hatt fokus på dette målvakt og forsvarsspillet Jeg tycker at det känns bra Vi har framstånding på träning som räcker Så jag har en bra känsla för vårt försvarsspel som kollektiv Jag tycker att vi har en bra känsla för vårt försvarsspel And they can use it bread for making bread. So this they can more on cost. So whether let's probably it can be rain or shine. Here we go, passing again. Norway considered as a mountain, a big mountain.